Ja. Bajsa i dem. Ska vi bajsa i dem? Först. Du får gärna bajsa i din kopp, men jag vill inte bajsa i min kopp. Vi ska ut med båten till... Den där båten! Den där vita! Åka lite med den. Ska åka någonstans på mamma, glömde göra flytvaster. Jag letade efter den nu, men jag hittade den inte. Jag trodde du hade tagit med den, Lina. Nej. Nej, så då får jag gå upp igen då, men den låg ju inte där jag la den. Och nu börjar det blåsa. Då går det lite fortare att åka när det är medvind, för vi ska ditåt. Det gillar jag. Har du inte knäppt? Nej, mamma är glugg, hon knäpper aldrig. Mamma har inte knäppt? Hon bara satt på honom, sen knäpp hon inte. Ja, nej, det är tokigt. Men knäpp på den då! Ja, lugn. Håll i hatten. Du har inte sönder spindelnätet. Har du gjort sönder det, Molly? Det var väl synd. Ja, nu knäpper du. Vad är dragkedjan då? Där. Toppen. Vad gör du, Emilia? Han börjar dansa. Vad märkligt. Flygfästarna låg inte. Alltså, du måste ju ha flyttat på. Du måste ju ha blivit lite sinig. Va? Eller smådement. Jag vet vad den är. Va? Vet du det? I lådan. Nej, alltså jag kollade där. Ja, jag vet. Nej, men alltså du, jag på riktigt så la jag la dem där. Men det är ju jättekonstigt. Men jag lånar några andra. Ja. Nu känns det som att vi åker ifrån solen istället. Nu kom solen hit. Där borta är det helt svart. Och där borta är det svart. Och här är det blått. Åh. Jimmy, ska jag greja det där eller? Jag kan greja det där eftersom du inte vet hur man gör. Nej, men jag hittar ju vadå soppan. Kom upp så byter vi av. Nu ska vi ut på havet. Jimmy, hur går det för dig då? Jimmy är ganska dålig på att starta båten faktiskt. Han får inte igång den. Jimmy, vill inte säga, vill du byta? Mamma. Vad sa du? Man får inte säga att man är dålig. Helt rätt, Emilian. Man får inte säga att någon är dålig. Jimmy, om du har lite svårt att starta båten så kan du komma och ta kameran så kan jag starta båten. Ja, det vill jag. Ska vi ta emot barnen här först? Vi väntar lite kanske. Så att det är lite vågigt här. Det kändes som Pippi Långstrump när hon var ute med Tommy och Annika. När hon skakar på båten och lurar Tommy och Annika. Va? Vill du hoppa på? Ja. Ja, det är uppdragningen lite, tänkte jag säga. Men då kommer du med vågen. Ja, nej, men det går bra. Kom! Skulle ha haft en vattenskoter. Molly hoppar upp där. Först så kontrollerar man att det finns soppa i slangen så att säga. Och sen så chokar man. Chok. Och sen så finns det en startknapp. Och då ska det stå på neutral här. På en. Då kan man trycka. Ska du trycka på startknappen där då? Alltså jag är inte så illa lång, men jag kan vi trycka in choken, tryck på start igen. Så, snyggt! Sen backar vi. Nej, verkligen inte. Nej. Molly, hur mår du? Bra. Lilian? Åh, jag är faktiskt pigg. Du är faktiskt pigg. Jag är jättepigg. Jag är jättepigg. Det är lite kallt när vi åker fort. Ska den här vara kvar på båten eller? Ja, det kan vara bra. Så, bara vi har en tamp. Vilken är det som är kopplad till bojen? Ingen. Till bojen?
Det är ingen som är kopplad till bojen. Det är det ju, den svarta ju. Ja, den sitter ju i båten. Ja, men precis. För då ska ju den här... vi tar med oss den. Vad ska vi göra med bojen? Vi ska koppla loss den, det gör mamma. Du lossar fram. Ja. Ta bojen, vi ska backa sig. Då backar vi. Nu kan mamma köra. På vilken då? Alltså om man måste köra på den sidan. Nej. Här. Vi har alltid kört här. Man ser det också på bergen här att det är djupt. Här är det djupt som helst. Hur djupt som helst. Vill du hjälpa mig? Ja, Molly. Nu är Molly ska köra också. Ska jag köra med Molly? Men jag har redan båtkörkort. Ja. Det är kul att köra. Ja, det är kul. Men vi kan köra båt. Molly, du får inte ta den här kompisen. Ja, oj, kolla, titta rakt fram. Oj. Nu är vi på väg upp mot land här. Vill du också ta båtkörkort? Molly har fått ett litet myggbett under ögat så det är svullnat upp väldigt. Men det börjar bli bättre. Nu ändrar vi destination lite. Det var lite blåsigt där i viken. Så att vi åker någon annanstans. Vart kommer vi hamna, tror du? Jag tror på sommaren. Jag tror på sol igen. Jag tror. Sen kan jag inte. Nej. Sätt dig ner, Molly. Vad är Molly då, Emilia? Hon somnat. Ja, vi kom inte långt, vi kom till Österviken på Island. Vi hittade ett läställe här som är bra, som vi kan fika på. Ja. Vi ska bara schakta upp Molly och massäcken. Sen får vi nog åka hem, för det ser ut som att vi kommer bara närmare och närmare molnen. Oh! Molly kan egentligen ligga kvar. Eller? Nej. Ska Molly ligga kvar? Nej! När vi lägger den i gräset där borta. Gud, här var det skönt. Jag tycker Molly också. Nu ska vi fika. Har vi inget att äta? Jo, vi har med oss... vad heter det? Här är vi lite fika. Vad är brödet, Dina? Oj, nu kommer några. Brödet. Nej! Det glömde jag. Va? Också? Det är sant. Nej, men det är ju det viktigaste av allt, utan bröd... Nej, alltså på riktigt, jag glömde. Nu stänger jag av, nu blir det kaos. Ja, lite fick jag med. Jag fick med kaffekopparna, men ingen kaffe. Filen och flingorna. Så att det får bli så här. Fick du inte med dig kaffe heller? Nej. Men kaffekoppar? Nej. Och sen filen. Inga tallrikar, så vi fick ha fil i kaffekopparna. Och inga mackor. Men det bästa av allt, vet ni vad det bästa av allt är? Ja. Det är att vi precis tror jag att vi blir, vad säger man? Vet du? Blir av med vädret, ovädret. Och vet du? Tror vi precis och passerar. Och vet du? Vad sa du? Med kaffekopparna kan vi dricka när sporen lilla. Ja, just det, då kan vi bara skölja ur de här i havsvattnet sen och dricka smoothie. Blä! Blä, att vi ska vappa havskopparna i vattnet. Vart ska vi annars skölja dem? Aime.
Ja. Bajsa i dem. Ska vi bajsa i dem? Först. Du får gärna bajsa i din kopp, men jag vill inte bajsa i min kopp. Jag tar gärna hellre i sånt fall havsvatten. Bustoke. Oh nej du, hörru du. Det är svart där bakom också. Ja, nej, nu packar vi ihop. För nu ska vi åka hem och fiska. Ja, jag vill ju hem och äta något. Jag är ju hungrig. Som ni vet, säkert vet, så gick ju metspöt sönder förra veckan. Så nu har vi köpt ett kaspö istället. Nu kommer sjögull med massa vågor, Miljan, igen. Åh! Oh! Det kommer regn! Åh! Oh! Kolla, det är ett svart huvud. Det regnar där. Vi drar, Miljan! Vi drar, för hon är inte! Ja, det blev riktigt dåligt väder. Alltså det började spöregna, oska och blixtra när vi var ute på sjön. Ja, och du la dig under pappas regnjacka med Molly. Nu har det slutat regna och vi ska ut och fiska. Ja, vi ska gå ner till bryggan och fiska lite. Ja, nu är klockan snart 7:30. Det är i senaste laget, så att säga. 7:05. Du, ja. Allt överdriver. Här är en kärra. Hoppa, hoppa, kussar framför fot. Na. Framför gräv. Hoppa, hoppa, tak. Hoppa. Bara kusser framför fot. Hur går det här då? Nej, men alltså jag har ingen aning faktiskt på riktigt. Nej, vet du vad jag tror? Akta här nu, akta Molly. Undrar hur många det är som sitter och tittar på den här YouTube-filmen nu och tänker så här, men han gör ju helt fel. Ja, det är nog för att jag gör ju fel, men nu. Men du vet jag... vad man kan göra då? Då kan man kolla upp på YouTube hur man gör. Ja, släpp allting. Oj. Molly. Jimmy, du har mat i skägget. Ja. Jag frågar så här, är det någonting som du tycker att jag borde göra med mitt utseende? Typ så här, ändra mina ögonbryn eller mina ögonfransar? Eller... Okej, okay, för du tycker att jag ska raka mig. Aj, nu satt jag mig på draget här också. Aj, nej, det sitter fast i stjärten. Dra ut den. Aj. Nej, hörru, Molly, du kan inte bita av. Bra. Så. Molly, gör inte! Nej, sluta! Molly, stopp! Aj, mygga! Stopp! Molly, släpp den där! Tjong! Så, vänta här. Så, nu ska vi se. Så. Miljan är fan! Vad säger du för någonting? Nej, man får inte säga fan. Det får man inte göra. Fan. Just Molly. Snart så är den här spöt det. Fan, vilket spöt. Nej, säg inte så där. Nu kommer jag gå runt och säga så hela sommaren. Ja, nej, man får absolut inte säga så. Fan. Nej, nu tappar jag den. Miljan, vad gör du? Försöker du sätta fast kroken i rumpan på mig? Nej, men du sitter fast. Den hänger sig fast. Hela tiden. Och nu sitter den fast. Ta bort den, mamma. Ta bort den. Så. Eller så låter vi den sitta kvar så vi kan ha honom på kroken hela tiden. Vad är kroken? Den här. Aj, får jag den? Ta den, pappa. Ja, nu. Det här blir spännande då. Made in China. Man ska hålla där och sen släpper den fort när man kastar. Ja, precis. Man tar tag här. Så. Ja. Kan man ha en litet, kanske så här, ja. Finger där, inte vet jag, kanske. Sen gör man så här, och sen kastar man sig över. Och sen så gör man så här, ingen aning, men kanske. Sen släpper man. Alltså, du är sämst i stan. Nej, så får man inte säga heller. Nej, det får man absolut inte. Förlåt.
Du är så duktig, älskling. Nej, jag kan inte hålla med om det så, men... Förlåt allihopa. Jimmy är inte sämst i stan, men man blir lite orolig så här när han ska kasta iväg. Och sen så tillbaka med den. Är det någonting jag gillar med fiske, det är ju det här tystnaden. Att så fort man slänger i, då blir alla tysta, till och med ni. Va? Nej, ingen fisk. Alltså du måste vänta tills hela fisken spöt på neråt. En haj. Nej, du lurar mig hela tiden, jag tror inte. Nej, men det gör du rätt i. Det finns ingen haj. Molly, tror du att det är en haj? Det finns ju bara Tyskland. Ska du inte dra in den nu då? I Tyskland? Kolla, nu. Vad tungt. Va? Har du fått något på? Nej, det är sjögräs. Oh, nu åkte du ner i däcken där. Vi håller ju på att lära oss här, eller hur? Mm. Jag puttar i mamma. Oj, ja. Det här får du se att allting... Oj, vänta. Nej, men dina. Nu, alltså på riktigt. Nej, men det är lugnt. Men vad gör du så där för? Men jag måste ju hämta draget. Nej, men vänta. Vänta, här. Jag har det. Ja, vänta. Akta den, Molly. Vänta. Okej. Men har du alltså en drag? Nej. Jo. Varför säger du nej för? Det vet väl inte du? Jag kan inte säga nej. Så. Kämpebra. Miriam, akta. Håll i er nu. Nu händer det. Oh! Va? Jag fiskar. Oj, nej. Vad händer? Ska man väl dra så här, va? Nej, det man ska inte dra. Jo, det är det man ska göra, för då tror de att det är en fisk. Dina har ju rätt. Det är ju det här som är tekniken, tror jag. Men vad är den egentligen? Den är i vattnet. Och sen tror jag att man ska låta den sjunka lite mer än vad jag gjorde. Kanske, men nu har du låtit den sjunka för mycket, tror jag. Nu blir det tång. Nej, ja. Nej. Får jag göra det en gång till? Ja, du får ju stå hela kvällen om du vill. Ja! Ja, Molly får göra. Molly måste få göra också. Okej. Okay. Shit, det gick undan. Det är tempo där. Och så dra. Veva då, Molly. Veva. Nu får jag kasta. Veva. Du fick någonting i alla fall. Det är huvudsaken. Hörrni, nu måste vi gå upp. Nu är det jättesent och Molly håller på att frysa ihjäl. Men pappa och jag stannar. Ja, men vi kan stanna och träna lite. Ja, okay. Vi kan stanna och träna. Vi gör det, va? Ja. Ja. Vi säger hej då och tack för den här gången. Hej då!